Håkan Dahlström, CEO på Eltel. Mycket välkommen, du får en applåd. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, god morgon. Håkan Dahlström heter jag. Jag har varit koncernchef för Eltel i ungefär 2 år, lite mer än 2 år. Och känner till bolaget ganska länge. Eftersom jag också varit med i styrelsen än 5 år tidigare. Idag ska vi prata om Eltel. Ja. Det är den ledande aktören. Det handlar om att etablera och underhålla kritisk infrastruktur i Norden. Och då tänker vi oss att det handlar om vår elförsörjning och kommunikation. Och lite korta fakta då, så är vi lite mer än 20 år gamla och kommer ifrån ett antal outsourcingar. I Sverige var det en fältorganisation från Telia. I Norge är motsvarande från Telenor. Men i Finland så kommer bolaget ursprungligen ifrån det som fanns som en organisation innan man delade på Fortum och Caruna. Idag så är Caruna mot företagssektorn och Fortum mot konsumentsektorn. Det var ett bolag för 25 år sedan och deras fältorganisation outsourcades. Så det skapades ett bolag för 20 år sedan av dessa olika fältorganisationer. Det vill säga tekniker som ute kring i våra samhällen etablera infrastruktur och underhåller infrastruktur. Så 2 ben kan man säga att Eltel står på. Ett kommunikation och ett energi. Och under 2023 så omsatte vi lite mer än 9 miljarder. Och vi har 4 500 anställda. Vi är verksamma i de nordiska länderna med en liten verksamhet även i Tyskland. I Baltikum så har vi en liten verksamhet som vi använder som ett bemanningsbolag. Så att om ni tänker att vi bygger om ett mobilnät i Norge från 3:e generationen till 5:e generationens mobiltelefoni, så behöver vi klättra i master och vi är också ute och nästan lite som rallare och har då ett gäng tekniker som rör sig över landet och klättrar i dessa master och byter dessa antenner. Och då har det visat sig det väldigt svårt att få våra kollegor i Norden att ligga ute resande veckorna. Medan våra kollegor i Baltikum, de är med på det och kan hantera den situationen. Så det har vi i Baltikum. I Tyskland har vi en liten verksamhet där vi egentligen då byter gasmätare, elmätare. Det handlar om att digitalisera utilities kallar vi det. Vatten, el, gas. Och just nu så är det en stor omställning i Tyskland från rysk gas till Nordsjögas. Och då har den gasen en annan densitet och då behöver alla mätare och många instrument i distributionen av den här naturgasen behöver bytas. Så sånt är det vi jobbar med i Tyskland. Så vi har 340-350 anställda i Tyskland som jobbar med det. Men mer än 90% av allting vi gör idag är i Norden. Och då jobbar vi mot den här typen av kunder. Och ni känner säkert igen de absolut flesta här. Till vänstersidan så har vi våra kommunikationsoperatörer med Telia, Elisa, Telenor i ledning. Men också fler och fler aktörer ifrån det offentliga som köper den här typen av tjänster. Och där har vi Trafikverket som är en stor upphandlare av den här typen av teknik. Alla våra vägar digitaliseras. Även om vi inte ser så mycket av det när vi kör på vägen så finns det väldigt mycket digital infrastruktur runt omkring vägarna. Och på energisidan så är det de kända företagen med Vattenfall i täten här. Och jag kan berätta att i år så har vi byggt ungefär 700 000 elmätare åt Vattenfall i Sverige. Då kan ni tänka er att bara ta sig in i 700 000 hus. Vi måste alltså komma överens med fastighetsägaren om när man kommer och se till att det är någon hemma och släpper in oss. Och så ska man då snabbt byta de där elmätarna och så till nästa. Så någonstans här i september, oktober så låg vi på en 65 000 elmätare i månaden som vi byter. Och vi har också bara 20 arbetsdagar. Så att, det är en stor planering och en aktivitet att få det här att funka på ett bra sätt. Men det har vi gjort ett antal år och uppfattar att vi är marknadsledande på detta. Så vi har en väldigt stabil kundbas. Det är företag som har varit här länge. Det är företag som kommer vara här väldigt länge. Och det blir mer och mer utav det vi kallar offentlig sektor i form av Försvarsmakten, FMV, Trafikverket, Banverk.
det kan vara flygplatser, det kan vara tunnlar. Här i Stockholm så jobbar vi mycket med Förbifart Stockholm. Så att även nu om hålet i berget så att säga är gjort, tunneln är sprängd, man kan gå från en ände till den andra. Men nu ska det då byggas infrastruktur inne i tunneln, det vill säga kablage och teknik för allting från kommunikation till ventilation. Det är brandskyddssystem, det är radiosystem. Så vi räknar med att vi kommer ha ungefär 100 manår produktion inne i tunneln i år. Och ännu mer nästa år. Men tittar vi då, liksom, vad är det egentligen som händer här ute runt omkring oss i samhället? Jo, det är 3 stora saker som vi tar fasta på. Dels har vi ju klimatförändringen. Den kommer leda till ett behov av ny teknologi och nya sätt att hantera saker. Jag är övertygad om att det här kommer leda till att vi kommer använda mängder med sensorer, uppkopplade sensorer i framtiden. Men det är också en ny våg av elektrifiering. Ni vet själva hur mycket vi pratar om det här med elbilar och det ska laddas. Ja, en vanlig personbil är ju hanterbar för vår eldistributionssystem. Men tunga transporter kräver nya lösningar för elförsörjning för att kunna ladda dem. Vi måste också producera energi på ett nytt sätt. Och den energin produceras oftast inte där den konsumeras. Och då måste vi liksom bygga ännu mer nät. Även kommunikation. Vi har ju pratat väldigt mycket fiber, inte minst i Sverige. Så har vi haft en väldigt bra och omfattande fiberutbyggnad. Nu måste den här fibern användas och komma in i olika typer av system för att möjliggöra den här digitaliseringen. Så jag skulle vilja påstå att vi är bara i början av det här. Och det beror ju till stor del på att vi har exempelvis i energinätet då underinvesterat under 30, 40, kanske 50 år. Och nu ser vi allt större och större siffror. Den ena planen är mer aggressiv än den andra. Vi såg förra veckan, tror jag det var, som Svenska kraftnät pratade om 36 miljarder för att öka kapaciteten i transportnätet i Sverige. Så av alla de här sakerna som påverkar marknaden så ser vi att genom att organisera oss i 2 affärsområden, ett som handlar om kommunikation och ett som handlar om energi, så är vi väl rustade att möta det här behovet. Det är inte väsensskilt från det vi har gjort tidigare, men det utvecklas hela tiden och vi ser de här förändringarna och vi behöver då utveckla oss och komplettera. Så under många år så har vi inom kommunikation jobbat med det fasta nätet. Vi har jobbat med mobilnäten och det som här kallas Fixed Wireless Access, det är alltså när man har i det fasta nätet en trådlös sista del. Det kan vara att fibern ute i glesbygden blir för dyr att dra hela vägen och då har man en radiolösning sista vägen till hushållet eller till företaget. Precis som på energisidan så har vi jobbat med distribution och transmission, där transmission är högspänningsnätet och distribution är då mellannätet. Så här i Stockholmsregionen har vi ju Ellevio som är ägare av distributionsnätet. Men det vi har nu under de här senaste 2 åren då lagt till den här portföljen är att vi fokuserar på det vi kallar e-mobility, eller alltså då att elektrifiera logistiken, flottan av bilar, tunga transporter. Vi tittar också mer och mer på förnybar energi och här pratar vi om vind, sol, men också energilagring. Vi ser att ju fler gröna elproducenter det kommer in i nätet, ju svårare blir det för nätägarna att kontrollera 50 hertzen. Och om frekvensen i elnätet inte är stabil, då kommer ingenting att fungera. Därför så behöver nätet stöttas med supporttjänster och där kan det vara då ett energilager som injicerar en kort effektpuls in i nätet för att hjälpa frekvensen att vara stabil. Mycket snabb utveckling inom det området och här ser vi liksom att en kombination av detta är väldigt attraktivt. Ett företag som kanske har tunga transporter vill ha solceller på taket, laddning till sina lastbilar och för att nätet ska klara av det här då, så behöver man också ha ett energilager. Så ett nytt område som är väldigt spännande och som vi har börjat ta de första affärerna inom. På kommunikationssidan så blir det fler och fler som vill ha ett privat nät. Det kan vara ett avancerat företag som har mycket automatisering eller robotar i sin industri. Då behöver de ha ett högkvalitativt kommunikationsnät med väldigt låg fördröjning.
Då kan det passa utmärkt att bygga någonting ungefär som telekomoperatörerna har gjort historiskt, men dedicerat för just en industri. Det kan vara en flygplats. Sjukhus är en väldigt vanlig kund inom det här området. Förr i tiden fick vi inte ta med oss mobiltelefonen in på sjukhuset. Vi fick åtminstone inte ha den påslagen. Nu förväntas vi ha den med och ha den påslagen, för annars funkar det inte där inne. Så att därför behöver det också finnas, så att säga, privata nät för sjukhus. Det senaste området som vi har börjat intressera oss för och bygga upp kompetens kring är datacenter. Man kan ju tro att vi har byggt färdigt datacenter. Det finns ganska många och ganska omfattande i Norden. Men vi ser att behovet framöver med artificiell intelligens gör att behovet av datacenter kommer öka något enormt. Ansvariga på Google säger att de tror att det blir ungefär 7 gånger fler datacenter de närmaste 58 åren. Om vi då tänker att där har vi Eltel någonstans. Så tittar vi på här efter tredje kvartalet, hur ser det ut i de finansiella siffrorna då, så hade vi en net sales på 210 miljoner euro i tredje kvartalet, vilket när vi tittar på det och jämför med tidigare år, så måste vi komma ihåg att i andra kvartalet så sålde vi vår verksamhet i Polen. Vi har haft en verksamhet i Polen som har varit väldigt problematisk för oss. Inte för att marknaden är dålig, men för att förhållandena, relation mellan kund och leverantör i Polen har helt enkelt varit för svår för oss. Vi har haft för många tvister med kunder, projekt som aldrig avslutas för att vi kan inte komma överens om det är slutlevererat. Så då har vi valt att dra oss ur den marknaden. Och det tog vi en stor kostnad för under andra kvartalet. Men när vi jämför vår försäljning under tredje kvartalet, så i jämförelsetalen då, så finns Polen med. Så att 210 miljoner euro under tredje kvartalet, det är 4% tillväxt. Och jag tycker att det är en tillfredsställande och rimligt bra siffra under tredje kvartalet i vår industri, där vi nu ser att fler och fler kunder blir tveksamma utifrån ränteläget. Jag kan tycka att det är ganska sent att bli orolig för räntan nu i tredje kvartalet. Men jag tycker det är ändå det vi ser som händer i marknaden. Att fram till midsommar och semestern så var inte räntan ett stort problem. Men efter semestern så har fler och fler blivit tveksamma. Fler och fler beslut skjuts på framtiden. Så 4% i tredje kvartalet, det är jag nöjd med. Vad jag kanske är ännu mer nöjd över är att vår lönsamhet, det vi kallar adjusted EBITDA, har aldrig varit högre. Vi behöver gå tillbaka många år inte hitta ett kvartal som har varit så starkt. Så det känns väldigt bra, och jag tycker att det är en bekräftelse att vi är på rätt väg. Har vi finansiella tal som vi är helt nöjda med? Nej, absolut inte. Men vi ser att det värsta är bakom oss och vi rör oss åt rätt håll. Jag skulle påstå att det här nu att vi har 5 kvartal i rad där vi är bättre än samma kvartal året innan. Det är en bra serie, och det är såklart vår målsättning att fortsätta ha det så. Tittar vi på kassaflödet så ser vi också att kassaflödet har förbättrats. När vi tittar de senaste 12 månaderna så i alla segment så har vi ett starkare kassaflöde idag efter tredje kvartalet än tidigare. Och på bilden här till höger så ser ni just det här när vi jämför kvartal med kvartal, att varje kvartal är bättre än kvartalet föregående år. Ni ser också det säsongsmönstret vi har. Eftersom att vi är beroende av att kunna gräva, så är då de kvartalen vi har framför oss nu till stort bekymmer. Tjälen under första kvartalet gör att det inte finns lönsamhet i att gräva. Och det gör att vi har det här säsongsmönstret. Så att tredje kvartalet är oftast eller nästan alltid vårt starkaste kvartal, och första kvartalet vårt sämsta. Så det mönstret jobbar vi med, försöker hitta uppdrag som är möjliga att leverera på under 12 månader av året. Men vi kommer under ytterligare en tid ha det här säsongsmönstret. Ja, jag ser att net sales och utvecklingen i företaget går åt rätt håll i alla segment med ett undantag, och det är Norge. Vi har ett bekymmer i Norge och det syns väldigt tydligt i siffrorna. Det slår igenom. Och vad är det som händer i Norge då? Jo, det är så att vi har haft en väldigt hög produktion utav fiberrollout, och nu är fiberrollouten färdig i Norge och vi måste ställa om till en lägre nivå och hitta ett annat innehåll i affären.
Det här är egentligen inget nytt för oss. Vi hade samma sak i Sverige tidigare. Speciellt när kopparnätet i Sverige, man slutar underhålla det, så ser vi att volymerna går ner väldigt fort. Och vi kan vara lönsamma på en hög volym, vi kan vara lönsamma på en låg volym, men det är förändringen däremellan som är svår för oss. När vi jobbar i en sån lågmarginalaffär som vi gör, så är förändringen av volym, det kan vara dyrt och lite olönsamt att skala upp, men framförallt när vi skalar ner, då är det påfrestande på finanserna. Och det syns väldigt tydligt i siffrorna här, där ni ser att Norge släpar efter. På företagsnivå då så har vi ett mål som styrelsen beslutar om 2020, att vi ska ha 5% lönsamhet, adjusted EBITDA, och jag hävdar att det kommer vi nå. Det kommer ta lite längre tid än vad vi har trott, men vi kommer nå det. Tillväxt på 2-4, ja, vi växer 4% här i tredje kvartalet, och jag ser att där är vi nära. Leverage efter tredje kvartalet ligger på 3,5, fullt hanterbart, och jag säger att vi förbättrar oss steg för steg. Och inom våran dividend så är ju inte det riktigt aktuellt i dagsläget, som ni förstår. Om jag fortsätter säga ett par ord om våran strategi, från det läget där vi var för ett år sedan med ganska ansträngda finanser, så skulle jag påstå att den här strategin som vi la då, att förbättra lönsamheten i den befintliga affären genom ökad effektivisering, men också genom prishöjningar, den har hjälpt oss, och vi ser resultatet av det nu. Har vi mer att göra då? Ja, absolut. Jag skulle påstå att vi har minst lika mycket till att göra på detta området. Men vi måste också bredda vår kundbas. De stora telekomoperatörerna och de stora energibolagen som ni såg på en tidigare bild, det räcker inte att ha det som kundbas. Vi måste ha en bredare kundbas, för vi är för utsatta för förändringar i deras verksamhet. Så det jobbar vi på, och det är glädjande att se att idag, när vi tittar idag, vad har vi åstadkommit i år, så har vi 16% av det kontrakterade värdet som vi har signat i år, har vi signat med kunder som vi inte har jobbat med innan 1 januari. Så att vi jobbar på detta, och jag ser de första stegen framåt. Men vi har också möjlighet att gå in i de här nya marknaderna där vi upplever att vi har bättre marginaler. Och det kan vara sol, det kan vara laddning, det kan vara privata nät, det kan vara energilager. Vi har också trott att vind skulle kunna vara ett sånt här område. Och det kändes så för 2 år sedan. Men det har väldigt mycket har stannat när det gäller vindkraftsprojekt. Det är inget drag i vindkraftsprojekten idag, utan det handlar väldigt mycket om energilager. Där är det snabbt till beslut och mycket aktiviteter, men också på sol. Och vem kunde tro att vi skulle ha stora solcellsparker i Sverige? Men jag ser att det händer väldigt mycket nu, och vi är aktiva i dem. Jag kommer berätta lite mer om vad vi gör i de här parkerna. Men när vi tittar på strategin då, hur går det för oss, hur långt har vi kommit? Så är jag nöjd med att se att vi har väldigt bra pipeline. Halva värdet av vår pipeline idag handlar om de här nya områdena. Och vi har tecknat en hel del kontrakt inom de här områdena. Så är vi färdiga? Absolut inte. Men för att ha ett läge för 2 år sedan när vi inte hade en ambition i de här områdena, och till för ett år sedan när vi hade byggt delar av en organisation, så har vi idag en organisation på plats som levererar värde inom de här områdena. Så det känns väldigt bra. Och tittar vi då på just det här tidsperspektivet, så kan ni ju se i den övre delen då att vi har en ordentlig pipeline. Har vi stor påverkan på net sales? Nej, inte ännu. Men jag känner att vi gör rätt saker, det här kommer. Titta på några exempel här då. Det här med laddning. En fantastisk marknad. Stora behov här. Där vi känner att vi har den förmågan som de efterfrågar. Det här kommer bli ett allt viktigare område när vi går framåt. Och jag ser speciellt tunga transporter som ett område som är intressant. I dagsläget så har vi intäkter från detta området i alla länder. Har det en stor påverkan idag? Nej, det har det inte. Men jag ser liksom att väldigt, väldigt mycket återstår att göra inom att elektrifiera logistiken. Så att det här kommer vara ett växande område för oss, och jag ser stor potential. Likadant med sol. Efter det första kvartalet i år så hade vi inga intäkter alls i Sverige från solenergi. Den 1 april så hade vi en medarbetare
som jobbade som elsäkerhetsexpert i en solcellspark. Idag har vi mer än 60 personer som jobbar i den solcellsparken. Det kommer bli Sveriges största solcellspark när den är färdig. Och vi ser att intresset från kunderna att engagera oss i flera sådana projekt är väldigt stort. Så här gör vi mycket idag och mer ska det bli. Det finns en park i Finland, strax utanför Helsingfors, som är färdig och tagen i produktion. Och den här parken har vi haft helhetsansvar för och den producerar solenergi idag. Det som var en positiv överraskning för oss var att vi kunde jobba i parken även på vintern. Vi trodde att det skulle vara för svårt att montera på vintern, men det gick runt även ett sådant område som Helsingfors. Så det ser vi fram emot, att fler projekt inom sol. Det här är det svenska exemplet som jag pratar om utanför Hallstavik. Det är ett stort område som ska leverera 64 megawatt i peak-effekt när det produceras som mest. Och i dagsläget så har vi då ett stort gäng som går här. Och det här är vårt första sådant projekt i Sverige, men väldigt bra för oss. Vi jobbar här och lär oss få en väldigt bra kunskap för att gå vidare inom detta området. Alla de här nya områdena som jag pratar om jobbar vi i en över landsgränserna samverkan för att ta kunskap från ett land till ett annat land så att vi kan ha en snabbare lära oss och utveckla organisationen på ett snabbare sätt. Och det finns ingen anledning att det man har lärt sig i Finland, att vi inte tar glädje av det i Sverige och sen flyttar det till Norge. Så här har vi fått till en väldigt bra process att göra det. För det är lite olika. Det här är ett exempel från Norge där vi då kombinerar sol, laddning och energisidan med inverters och att koppla in det här mot kraftnätet inklusive ett energilager. Det kan vara ett företag som har stor elkonsumtion, behov av att ladda tunga fordon och då kan vi leverera det här lite som ett Kinderägg. Här är 3 lösningar i ett. Det ser vi fram emot att göra fler sådana projekt. Men ofta, just i det norska fallet där man inte har börjat bygga så stora solcellsparker på marken, så handlar det om att bygga dem på hustak. Och det här är vid Ackers Tech House i Acker brygga i Oslo. Ett av de high-tech fastigheterna som just har uppförts i Oslo. Där vi nu sätter energilösningen på taket. Det här med energilager, hur ser det ut då? Om ni tänker er sådana här containers som ni ser på lastbilar och på fartyg. Det handlar om att ett antal sådana ställs ut med egentligen, som innehåller då batterier. Och det här då, att det blir en sån stor anläggning som snabbt kan injicera energi i nätet, gör att det finns ett värde i detta att stabilisera frekvensen för nätägare. Så här ser vi att våra kunder kan snabbt få tillbaka pengarna och därför alltså en hög return of investment i det här området. Och då ser vi också att de är snabba på att fatta beslut. I alla de här områdena så har vi ambitionen att ta liksom ett helhetsansvar. Att leverera från ände till ände. Så vill jag avsluta med hur vi ser på varför man börjar investera i Eltel. Och det här är ju som ni hör ett bolag som levererar tjänster som samhället behöver. Vi alla behöver ställa om. Det behöver ha elektrifieringen, digitaliseringen för att kunna hitta lösningarna för framtiden. Och det finns ett starkt växande behov av den här typen av tjänster. Så vi ser väl att de här stora, lite komplexa projekten, då behöver kunderna och marknaden en aktör som Eltel. Tack så mycket. Tack Håkan. Tack. Eltel. Just det, ja. Det som slår mig som väldigt spännande i ert case som investering är en extremt hög omsättning i förhållande till aktievärdet. Jag tror ni ligger ganska precis på 1 miljard nu i börsvärde, va? Ja, lite mer, men ja. Just det. Och ni gick ner lite på Q3. Och då såg jag att överst på finansiella målen står Group Adjusted EBITDA 5%. Ja. Lite frågor på det då. Vad ligger i Group Adjusted? Alltså, ja, du tänker
Alltså, Ja, alltså vilka justeringar gör ni? Ja. Okej. Vad vi har gjort justeringar för är att vi sålde verksamhet i Polen under andra kvartalet. Och det finns också en neddragning, anpassning av också organisationen i Norge. Och det har vi då i andra kvartalet har vi justerat för Polen och den norska neddragningen i Q3. Men det finns sådana här engångseffekter som gör att vi tycker att bedöma hur organisationen levererar, hur vi presterar, görs mer rättvist över tid genom att ha den här adjusted. Och den geografiska delen av Eltel som drar ner EBITDA i Q3 är Norge, eller hur? Jajamensan. Hur stor andel av Eltel är Norge och vad skulle EBITDA vara om vi tar bort Norge? Norge är ungefär 11 och 15%, lite beroende kvartal på kvartal. Det är klart att eftersom att vi har ett negativt resultat så skulle det bli en förbättring. Men jag är ju optimistisk när det gäller Norge. Till skillnad från Polen så är den norska marknaden någonting som vi kan. Utan att vi har förluster i Norge nu och har haft en tid, det beror på en sån här förändring. Där det har varit en stor fiberrollout och vi har haft ett fåtal stora kunder. När de ändrar sin investeringsplan eller sina investeringar, då faller vi och vi tar lite för hård smäll av det för att vi är för utsatta. Och därför så måste vi bredda kundbasen, vi måste ha fler kunder och jobba med en bredare affärsmix så att vi kan gungor och karuseller kan ta ut varandra på ett bättre sätt i framtiden. Att ge upp Norge i dagsläget är liksom alldeles för tidigt eller känns inte rätt alls. Utan vi har många kunder, inte minst i de här nya områdena där någon vill ha en laddinfrastruktur för flera ställen och fråga efter någon som kan leverera det på Nordennivå. Så att Norge är väldigt viktigt för oss framåt. Men här och just nu så måste organisationen komma till en kostnadskostym som är i harmoni med de kontrakten vi har. Hur kommer ni fram till målet EBITDA 5%? Alltså jag undrar varför inte 3%, 5% eller 7%. Det framgår ju att det är väldigt känsligt med prissättning och exekvering. Nej, men jag tror liksom det här är ett styrelsebeslut 2020 eller 2021 kanske, men det är några år sedan. Och jag tycker väl att 5% är en ganska rimlig marginal när man tittar på hur sektorn ser ut, vad våra konkurrenter i marknaden levererar. Vi måste absolut kunna leverera 5% och jag känner mig inte orolig för det utan vi kommer leverera de här 5%. Exakt när vill jag inte ha någon profetia om, för det vet man att det enda försöker man förutspå framtiden så vet man att man har fel. Men att vi ska nå 5%, absolut. Anledningen att jag upprätthåller mig vid det är ju just att er omsättning, alltså aktien står i 6,70 nu. Jag tror dina senaste 12 månader omsätter cirka 10 gånger det. Kanske 65-70 kronor aktien. Ja, alltså vi omsätter ju mer än 9 miljarder rullande 12. 9 miljarder kronor, absolut. Så att, nej, det är klart att du har ju helt rätt i det. Det absolut bästa sättet att få upp värdering och aktiekurs är ju att förbättra EBITDA. Ja, absolut. Ja, och det är ju vår prioritet 1. Vi tar en fråga från en deltagare här. Ja. Jo, jag har inte följt helt kan jag säga. Men ni är ledande i Norden. Bolag som är ledande borde ha en hygglig lönsamhet. Och du har varit inne på en massa aspekter här. Men frågan är då, är det ert fel att ni inte har högre lönsamhet? Räknar ni fel på projekt? Eller är det konkurrensen som gör att ni inte kan ta ut bättre priser? Och kan i så fall konkurrenterna kan ju rimligtvis inte heller i så fall tjäna pengar. Så är det en besvärlig marknad som är svår att få stadig lönsamhet i?
Jag skulle säga att det är väl en liten kombination av delvis de du tar upp och delvis andra aspekter. Om vi tittar, så har vi Norge som ett exempel då. Så det vi ser i Norge är liksom att vi kommer ifrån Telenor för 20 år sedan och för stor del av affären har legat kvar i ett beroende till Telenor. När de kunderna minskar sina investeringar och vi prioriterar marginal istället för volym, då får vi den här typen av sättningar som vi ser i Norge just nu. Men att vi över tid ska kunna prestera 5% eller mer, det tycker jag känns väldigt tryggt. Inte minst när vi ser att efterfrågan på den här typen av tjänster bredda. Förut har det väl kanske inte varit så många alternativ till just telekom och energisidan. Vi har ju under ett antal år känt av den brist på investeringar i just eldistribution eller eltransmission. Så tittar vi 2018-2019 så hade ju Eltel en verksamhet som var ganska stor inom hela energisektorn. Men när marknaden inte efterfrågar de tjänsterna, vilket inte har gjorts på många år, så finns det ju ingen anledning att ha den verksamheten kvar. Så där har ju bolaget då justerat sig efter den marknadsfrågan. Nu ser vi ju en helt annan. Nu låter ju marknaden helt annorlunda. Nu ska ju alla investera i energisidan och både elektrifiering och digitalisering. Så att jag uppfattar ju att läget är väldigt annorlunda 2024 mot 2018-2019. Det var ingen som sa sol. Det var ingen av oss, skulle jag våga påstå, hade hört talas om energilagring. Så det händer ju massa saker i samhället idag som är nya i ett 5-8-årigt perspektiv. Tack Håkan. Vi behöver tiden lider, så vi tar en sista fråga ifrån en deltagare här. Tidigare då så var ni ju väldigt mycket, ni levererar ju timmar. Nu så har det ju gått över också att ni levererar någon typ av produkter då. Hur är förhållandet och vad har ni för avans på just själva produktsidan som ni då, ni har ju underleverantörer till det och så vidare. Hur ligger skillnaderna avans då på tid och på annan? Försök kort, så tar vi en tid. Nästan tid, men vi har ju, den stora affären har ju varit alltså serviceärende, där men även den har varit prissatt per enhet. Men det har ju varit väldigt mycket, det är tid som är insatsvaran, det har du ju helt rätt i. Jag upplever ju att när vi gör helhetsåtagande så får vi bättre marginaler. Vi har betydligt bättre förutsättningar att ta betalt för den tekniska kompetensen vi har när vi levererar ett helt projekt. Nyckelfärdigt. Sista. Kort. Fråga. Hörs det? Ja. Hur ser ni till den här BESS? Kan det vara ett alternativ komplettering till kärnkraft för kommuner framförallt? Om man satsar på kommuner som skärgårdskommuner, Värmdö, och hur ska man kunna använda BESS i kommunerna? Och det kan vara en komplettering till kärnkraft. Ja, rent tekniskt. Alltså, inte bara liksom kärnkraft och så, men om en kommun har mycket vind, mycket sol, då är de inte planerbara. Kärnkraften och vattenkraften är ju planerbar. Och då kan man så att säga hantera situationen på ett bättre sätt. Man har vind och sol. Att det blir mer likt planerbar energi om man har BESS. Men jag har ju sett exempel i kommuner, städer i Tyskland där de använder stora vattenmagasin som energilager. Så att när vindkraften är gratis, när det inte finns efterfrågan på energin, då pumpar de upp vatten i en stor damm och sen använder man det som ett energilager. Det gäller att få kommunerna att betala. Ja, tiden lider. Ja. Sorry att jag behöver hålla tempo. Väldigt spännande. Och jag ska lägga till alla. Med ett PS-tal på 0,11 så håll ögonen på om Eltel klarar att hålla uppe lönsamheten i överkant på de där 5 då. Då kan det bli väldigt trevligt att vara aktieägare. Och med det önskar vi lycka till, Håkan. Tack så mycket. Tack så mycket.